bonsaiträd! Hej och välkomna allihopa! Idag tänkte jag att vi skulle prata lite om grunderna när det gäller bonsaiträd. Och då tänkte jag att vi skulle prata om stammen. Det alla bonsaiträd har gemensamt, det är en stam som ofta ser ålderdomlig ut. Och det är också det som är, tricket med att skapa bonsaiträd, det är att se till att utveckla en stam som gärna har lite patina, det är som att den har funnits i den här jorden i hundratals år liksom. Och det finns lite olika knep för att göra detta. Ett jättebra sätt att få en stam att se gammal ut, det är ju att helt enkelt hämta ett träd ifrån naturen som har vuxit där under många år. Det här är en lärk som jag har hämtat den här våren och så här såg den ut. Den växte på det här sättet. Så den växte alltså i en sluttning, kan ni tänka er. Och jag var ju tvungen att plantera, men jag kan ju inte plantera den på detta viset, så då måste jag plantera den ner så här. Så här ser vi en halvkaskad på gränsen till en helkaskad. En helkaskad, då ska hela kronan ska vara under krukan egentligen. Så detta är en halvkaskad kan man säga. Men det var ju stammen vi skulle prata om. 3 förutsättningar för att få en stam att se gammal ut. Det är att skapa en kraftig stam i förhållande till sin storlek. Det är också att man skapar en bas som har tydliga och ytliga rötter. Det kallas för rotbas eller för nebari. En bark som ska se naturlig ut. Och sen att den gärna har rörelse. En stam som böjer sig, slingrar sig eller växer med en viss rytm. Och rörelse, det kan uppstå på 2 olika sätt. Clip and grow eller klipp och låt växa. Och det innebär helt enkelt att du klipper av en gren och så låter du en ny gren ta vid helt enkelt. Detta är en klibbal. Och här har jag utnyttjat det sättet genom clip and grow. Det vill säga att den här var kanske en halv meter hög. Jag klippte bort ledaren på det här trädet och så lät jag en sidgren bli den nya ledaren helt enkelt. Saven i trädet har gått genom ledaren främst. Men i och med att jag har kapat av savflödet i ledaren så kommer det mesta av saven att gå till den här grenen. All energi måste ha någonstans att ta vägen. Detta kommer göra att den här kommer att få större tillväxt. För övrigt är det här ganska intressant här, för den här såg inte ut så här för ett par år sedan. Halva trädet är faktiskt dött. Så hela den här delen är död. Så detta blir det, nu kommer jag inte ihåg vad det heter, men det heter något speciellt när man har en död del i ett träd. Ja, det andra sättet att skapa rörelse i stammen, det är trådlindning. Och det innebär att man lindar stammen och grenar med bonsaitråd i aluminium eller koppar. Det krävs väldigt mycket övning. Och så böjer man det försiktigt. Som ni ser att jag har gjort här. Detta är en Benjamin ficus. Och här har jag även en offergren. Det kommer jag prata mer om sen. Men den här grenen kommer jag alltså att ta bort i framtiden. Sen är det så att ju yngre trädet är, desto lättare är det att forma trädet. Och därför att börja med frö eller sticklingar eller unga plantor, det är ju att föredra. Att linda ett träd som redan har tjock stam och liksom stora grenar, det är problematiskt. Men det är alltid kul att testa. Det finns ju vissa regler kan man säga om proportionerna för trädet. Alltså hur hög ska stammen vara i förhållande till hela trädet och hur tjock ska stammen vara i förhållande till sin kruka. Det här är en Ölandstok och den är inte klar på långa vägar. Den här ska jag klippa ner till minst hälften. Det behöver göras en omplantering. Jag behöver få fram rötterna på ett bättre sätt. Jag behöver ett annat substrat för nu står den i stort sett i torv. Men den lever ju och den växer och det är huvudsaken.
En tumregel är att stammen bör vara ungefär lika tjock som krukans höjd. Och sen är det önskvärt om stammen är ungefär 1/3 av trädets totala höjd. Man brukar säga att det ger ett stabilt uttryck. Detta beror givetvis på trädets form och stil. Sen finns det ju andra stilar på träd, som literati till exempel finns en stil. 90% av trädet är stam då i stort sett, och så har den bara en liten krona på kanske ett par decimeter. Detta är ju regler som man inte behöver följa om man inte vill. Allting går ju tillbaks till vad man själv tycker är fint. Det bästa sättet att bygga en stamvolym är att låta trädet växa ute i marken eller i en ordentligt stor kruka under några år. Det här är en tall som jag har hämtat på egen mark. Den här har ju växt ute. Jag vet inte hur många år den är. Men jag kan tippa på några år. Tillväxten är väldigt stor när träden får växa ut i naturen. Vilket gör att de växer mycket snabbare än om jag skulle låtit den här tallen växa i den här lilla krukan, låt oss säga, under några år. Då hade den inte sett ut så här. Då hade den varit mycket, mycket mindre. Och ett annat sätt att få en tjockare stam är genom något som heter stamfusion. Och det innebär att man planterar flera unga plantor tätt tillsammans. Och till slut då är tanken att stammarna ska smälta samman eller växa ihop, kan man säga. Det är också ett sätt att skapa en stamvolym på kort tid. Och ett annat sätt, det är att ha en offergren. Då kan vi gå tillbaka till Benjamin Ficusen här då. Här har jag en offergren som jag kommer ta bort. Jag låter den här växa. Och i och med att det är väldigt mycket tillväxt här kommer den här grenen att bli tjockare och tjockare. Vilket gör att stammen blir tjockare och tjockare. Sen klipper man av den här grenen när man är nöjd, eller man vill kanske inte ha ett allt för stort ärr. Men man kan ju fortsätta att ha en ny offergren. Och ett annat sätt, det är ledaren. Men låt oss säga att jag tar bort den här. Så kanske det här blir min ledare. Då låter jag den här få växa och jag kommer inte klippa den på 1, 2, 3 år. De övriga grenarna kommer jag att klippa ner. Ledaren fortsätter växa och det kommer göra att stammen blir tjockare och tjockare tills jag klipper ner ledaren helt enkelt. Och tar en ny ledare som får ta vid. Och på det viset så får vi en större tillväxt i stammen, men vi skapar också avsmalning eller taper som det heter på engelska. Det här är en blodbok. Jag skulle kunna ta bort den här delen, binda upp en gren, låta detta bli den nya ledaren. Och då skapar vi också avsmalning som jag sa tidigare, men vi kommer nog gå igenom det i en annan video. Vi ska prata lite grann om framsidan på ett träd. För det är också en grej med bonsai-träd, det är att varje bonsai-träd har en framsida. Det vill säga, det är den sidan som du vill att åskådaren ska titta mot. Den här eken som jag har sått själv har jag inte bestämt någon framsida än. Den är ju väldigt liten och min tanke är att den här kommer säkert vara 1,5 till 1 meter kanske. Hur vet du då vad som är framsidan på ditt träd? Du vill gärna se rörelsen i stammen. Och på det här kan man säga att där ser vi rörelsen i stammen. Du vill kunna se rotbasen som ska se balanserad ut. Den här har ju givetvis ingen välutvecklad rotbas än. Du vill undvika att stora ärr ska synas. När du offrar en gren eller beskär en stam uppstår ett sår. Och då gäller det att tänka på att snittet helst hamnar bort från framsidan. Här har vi en strandkastanj, en inomhusbonsai. Och här ser ni ett snitt som jag har gjort. Den har förgrenat sig, vilket är väldigt kul för det är sällan man ser förgreningar på strandkastanjer. Men här så ser man ju det här snittet väldigt tydligt. Man ser även det här snittet här, som inte jag har gjort. Det har förmodligen de som har odlat fram det här trädet gjort. Det vill man kanske inte ska synas helt enkelt, vilket gör att den här som framsida inte är att föredra. Utan då hade jag föredragit den här framsidan. Då ser man inte det lika tydligt. Det här snittet ser man lite säkert, men det här kommer ju läkas ihop under årens lopp. Men ibland kan ett välplacerat R ge karaktär. Det beror på vad du vill att trädet ska uttrycka. Så ibland kan ett R vara attraktivt för trädet.
För det visar också på att det har ålderdom i sig så att säga. För är man ute och går i naturen så har de flesta träd stora ärr på stammen någonstans. Något som också är viktigt att tänka på det är att man gärna täcker snittet med sårbalsam. Det skyddar mot infektioner, uttorkning och det ger bättre läkning. Och här kan ni se att jag har satt på sårbalsam. Det finns olika varianter av detta. Vissa använder lim har jag sett och vissa använder det ser mer ut som en lera, Play-Doh nästan, som man sätter på. Men jag väljer sårbalsam. Det är sånt man brukar använda på äppelträd bland annat. Och det fungerar jättefint. Det finns ju hur mycket som helst att prata om när det gäller stammen. Men lite sammanfattning nu då. Börja tidigt med att forma stammens rörelse och det är mycket lättare medan trädet är ungt. Låt trädet växa fritt under perioder för att snabbt bygga upp en tjocklek i stammen. Använd gärna offergrenar eller så har du växlande ledare. Välj en framsida som lyfter fram trädets bästa egenskaper. Placera rotbas och synliga snitt genomtänkt utifrån framsidan. Stammens tjocklek bör motsvara krukans höjd och för det skapar en viss harmoni och helhet. Jag brukar alltid titta ut i naturen, alltså att försöka utgå lite från hur de ser ut. Och till sist så du bestämmer ju själv hur högt trädet ska vara. Men ungefär en tredjedel av höjden bör vara stam helt enkelt. Så det var lite om stammen i alla fall när det gäller bonsai-träd. Tack för att ni tittade, så syns vi i nästa video. Tjingeling!